Yes! Idag ska vi ut på lite lakpimpel. Jag fick hänga med några kompisar uppe, Oskar och Jörgen, här för några dagar sedan. Och första tanken var att vi skulle pimpla lake på natten, som de flesta gör. Men det blev att vi kikpimplade på dagen. Det var faktiskt ett rätt coolt fiske, så jag tänkte vi testar på att vlogga det här och se hur det går. Nu kör vi! Nu har vi bytt bilar. Nu filmar jag bara så vi vet. Gör det. Ja. Ska jag försöka mig på det här med vlogga idag, tänkte jag. Så, ska det bli en sån här vlogg som Anton och Jack gör eller? Nej, mycket bättre. Så blir det. Jag presenterar er sen när man ser det. Men här har vi Jörgen som kör. Så har vi Oskar. Ja, som sitter i shotgun. Ja, så får man själv sitta i baksätet. Men det är bara nice. Så nu åker vi och tar lite lake, va? Det tycker jag. Yes, då har vi nyligen kommit ut. Än så länge är det jäkligt segt, så jag passar på att käka lite lunch så länge. Men grabbarna försöker. Det är rätt coolt fiske. Vi kikpimpel efter lake, så att man ligger och kollar ner i hålet och ser när fiskarna kommer. Så än så länge har jag sett en som bara var och trodde att mitt bete var något att mysa mot. Men sist så kom det igång lite senare, så vi får se. Vi kör på. Är det den största jag har fått här? Vad säger du? Har du på PB? Jag tror det. Oj. Alltså de är verkligen som ålar. Ja, oh, de är inte lätt att hålla i. Nej, en biter mig. Det är bara krångligt där med lakfisk, det är skit i det. Ja, oh, det är ju det. Har du en tång? Här är Jörgen. Tack. Vad konstig teckning den där hade. Mm, ja, ganska mörk. Många tycker det är skitfula fiskar, men tycker fan de är coola. De kom, det var två stycken i hålet samtidigt, så de slogs lite om pirken. Det är här borta med. 1,18. Vad väger den där? 8. 80 gram eller? Ja. 1,1 då. Kanske. Får kontrollvägen. Ja. Snygg release. Tack. Lite slämmig om händerna bara. Man kastar i fisken. Nej, ja, men han ville hoppa i själv. 1,05. Han missar hålet bara. 1,13 då. 1,13. Ja. PB-vrål. Helt okej. PB-vrål. Yes! Första laken för mig idag. Nytt pers. Vad kan det vara? 1,5? Jag tror inte han är över 2. Alltså. Alltså den är... Alltså han är böke. Men den är ganska tjock. Ja, den är muskulös. Får du se lite mage? Ska... Där, kolla magen. Jag tror han har skadat ena ögat faktiskt. Ser du, det där ögat ser bra ut, det där ögat ser sämre ut. Ja, det. Man använder nog inte synen så mycket ändå. Han biter dig, ja. Jag kan inte tro. Jag vet inte, det där måste göras i snabbspolning, inte slow motion. Mm.
den här vill jag ha. Dick. Han är bara avundsjuk där borta. Fisk nummer 14 för mig då. Kör tillbaka stackaren. Nu får du gå till hem. Ja, men, släpp tummen på mig. Hejdå. Hejdå. Nu när jag har micken på ska vi försöka det där med vad vi kör för tackel igen. Just det. Jag kör med en gammal kropp från en gäddspinnare. Tror jag att det. Sen är det diverse skedar ifrån olika spinnare. Och en, tror jag, det ska vara en gäddkrok tror jag, som man använder till flugfiske. Och sen bara en mörtbit. Så att svårare än så är det väl inte. 0, jag vet inte vad det är, 0,35, 0,45 kanske. Lina, vanligt. Pimpelspö, lite grövre. Ja. Det, keep it simple typ. Ja, väldigt enkelt. Det går väl att köra med bara en vanlig enkel krok om man vill det också. Jag gillar det här. Så det är därför jag har snott den här. Att ska pingla lite. Mm. Och jag ska köra liknande idag också. Lite andra krokar, lite mindre. Ja. Och jag vet inte om det krokar bättre. Väldigt simpelt så har vi haft bra på jigghuven. Vanliga jigghuven bara. Med en fiskbit på. I stort sett vad som helst, men enkel krok har funkat bäst. Det går säkert med mindre tre krok och sådär också, men de här små märker jag har ju svårt att få in den här i mun till exempel. Den är lite större kroken. Men 14 fisk på den här dagen, så att så dålig kan den väl inte vara. Nej. Försöker ta några till här. Ja, vi försöker ha lite ljuskår. 22, vi tog 25 sist, men då körde vi på en bit in på kvällen också. Ja. Vi försöker slå det med kikpimpel nu. De flesta kör ju lake på natten, eller hur? Eller vid skymningen tycker folk det är bäst med. Det här kikpimplet funkar bara när det är ljust och vi får ju rätt mycket fisk, så att det är bra mycket roligare än att bara sitta och pimpla och känna någonting. För de hugger inte så jävla aggressivt alltid, utan det är bara dyk! Så tar man dem. Men när man kan se det så är det mycket häftigare. Eller ismeter som vi har riggat upp några stycken också där borta. Men det är mer action på pimplet faktiskt. Ja. Om man får fisk så är det ju kul. Om man inte får någonting känner man ju sig ganska dum när man ligger och kikar ner här i hålet. Ja, det gäller att ha en plats där det faktiskt finns fisk. Ja. Som Jörgen hade 50 fisk i hålet typ sedan. Man får flytta runt lite grann. Ja, det är inga stationära fiskar, de rör sig. Ja. Och det är en ganska stor vik vi fiskar i, så det finns ganska många ställen man kan testa på här. På gott och ont. Ja, precis. Riktigt öppet. Det syns inte på in. Oh, nu är den här. Nej,